God morgon på er. Nu har vi precis vaknat upp här i ett litet halvregnigt Laredo i norra Spanien. Ni har ju haft massa frågor till oss, så vi har samlat ihop allihopa nu i en kasse och vi tänkte faktiskt ta och svara på dem idag. Så vi gör lite kaffe och så sätter vi oss. Jag dricker te. Ja, det är bra. Börja videon med att ljuga. Vi ska den här Q&A bli det sen. Men ja, vi har samlat ihop lite av era frågor här. Och vi tänker att vi har en fråga som vi tänker är lika bra att börja med. Och det var någon som undrade. Presentation av er för oss nya följare. Precis. Vi tänker att det är bra att starta med det. Ja, men exakt. Vi har blivit så många nya på den här kanalen. Vilket är så himla roligt. Alltså det är så roligt. Ja, men det är flera tusen nya på den här månaden. Ja. Vilket är så fett. Så vi tänker att vi börjar väl där någonstans. Och, börjar du? Inte, ska jag börja? Jag heter Jonas. Jag är 28 år gammal. Jag är gammal freestyle skidåkare som slutade med det för något år sedan. Just nu så älskar jag surfa. Jag har bott i Vän till och från sedan 2018 tillsammans med min Madonna här. Och vi älskar att fara runt och hitta på massa grejer. Exakt. Och jag heter då Julia, jag är 29 år gammal och har väl i stort sett hela mitt, alltså 20, alltså så här, från när jag gick ut i gymnasiet så har jag bara velat resa och det är typ det enda jag har gjort. Så jag har varit i Australien, Nya Zeeland, backpackat i Asien och allt sånt där. Sen så började vi med Vanlife 2018 och har väl rest på det sättet. Men sen har vi också, eftersom du är freestyle skidåkare så har vi hängt mycket i vintermiljö och mycket i Åre och sånt där också. Exakt, vi bodde i Åre i fem år innan vi flyttade därifrån nu förra året. Exakt. Men ja, annars så gillar jag verkligen att sticka, virka, alla typer av hantverk. Så att, det är typ mitt största intresse. Ja. Så det är väl lite om mig. Fyller fan 30 nästa år. Ja, det är galet. Det är sjukt. Och den frågan vi har fått allra mest är frågor kring vad vi jobbar med och hur vi typ finansierar det vi håller på med. Precis. Ja. Ja. Ja, vi håller på och laddar och säljer DVD-skivor. På stranden. Laddar DVD-skivor? Ja, med film. Oh my god! Men gud vad hon bara kom ut som en bitch och bara jag ska ut. Vad gör du? Hon låg i framsätet och tuggade ben och flög fram. Hennes tokstorse. Varsågod. Hon kunde ju bara fatta vad hon hade kunnat välta ut ditt te. Han var tur. Vad gör du? Okej, nej. Ja, tidigare jobb just nu och så vidare. Och grejen är att vi har tidigare jobbat på massa olika jobb. Julia har pluggat på distans, vilket hon gjorde förra året när vi var ute och reste. Och då levde jag enbart på sparade pengar. Men där någonstans så kände vi så här, nej men nu får det vara nog med det här. Liksom. Vi vill inte längre jobba, spara pengar, åka vidare. Och så för att komma hem och jobba, spara pengar och åka vidare. Mm. Och för det har vi gjort i flera år. Mm. Men nu känner vi att vi vill liksom göra någonting eget. Vi vill ha eget företag, vi vill bestämma över våra dagar. Och alla de där tankarna satt igång oss ännu mer liksom till att försöka lösa någonting. Mm. Vi ville verkligen inte bara vara kvar i att göra samma sak. Vi har på så här, hur länge som helst. Och bara, som du säger, bara spara pengar, ut och köra. Och sen precis. Tillbaka. Ja, så att då valde vi att, nej men nu gör vi det här på riktigt. Så vi satte upp en plan att vi startar en YouTube-kanal. Jag jobbade dubbla jobb ett tag för att spara upp pengar. Så jag visste att jag kunde leva ett år ungefär utan någon inkomst in liksom. Mm. Sen dess har vi gått igenom alla våra utgifter, vår ekonomi helt och hållet. Vi har slagit ihop vår ekonomi till gemensamt. Vi har dragit ner alla våra kostnader. Och sen började vi med YouTube-kanalen och sen dess har vi grindat på och jobbade stenhårt, gratis, inte en krona tjänar vi även om vi la ut 2 videos i veckan i ett halvårs tid. Och sen så, mer än ett halvårs tid. Och
sen efter det så började vi tjäna lite pengar. Och det är lite där vi är idag. Vi har tjänat pengar på YouTube i sådär 3-4 månader kanske. Ja, typ. Någonting. Men det är fortfarande inte, vi tjänar fortfarande inga stora summa pengar. Men vi tjänar så att vi går plus minus noll. Vi klarar oss. Mm. Fast vi har också insett att vi har, det är ju knapert. Ja, ja, absolut. För att vi insåg inte hur dyra biljetterna till Kanarieöarna var. Och vi, just som det ser ut just nu så har vi liksom vi kan inte komma hem från Kanarieöarna. Nej. För att så ligger det till i pengarbudgeten. Precis. Vi köpte en biljett dit. Ja. Men vi köpte ingen biljett hem. För den biljetten hade vi inte råd med. Nej. Så att vi tänker att vi gillar att ta chanser. Vi gillar att ta risker. Och vi vet att vi kommer lösa det. Det kommer lösa sig också så här. Ja. Vad ska man göra? Ja. Det är så här, det är inte så jobbigt att vara fast på knarierna. Nej. Nej. Men ja. Det handlar helt enkelt om att man får. Ibland får man chanser här i livet. Ja. Det är då man lär sig. Precis. Hur annars hade vi kunnat veta. Vi vet ju inte vad som händer alltså om 5 månader. Nej men exakt. Vi sitter ju här nu. Ja. På grund av att vi har chansat oss fram i livet. Alltså vi såg upp oss från våra arbeten och tänkte att vi satsar på det här. Det var också en chansning och nu har vi kommit hit. Exakt. Så det är väldigt kul. Ja, och skiter i sig, då får man bara ta jobb där man är liksom. Ja. Och så får man komma hem på det sättet. Exakt, det finns väl folk som behöver anställa på Kanarieöarna också. Ja, exakt. Exakt. Och det leder ju faktiskt in på den här frågan, eller de frågorna som vi har fått angående vad det är för företag vi har startat. Jag har ju tjatat om mina kvitton och redovisningar och sånt där i våra vloggar. Hur jag håller på att organisera och sånt med det. Och då är det jättemånga som var nyfikna på vad vi har startat. Och det är ju då vårt egna företag för att kunna få in pengarna från YouTube som vi tjänar. Och även kunna kanske göra lite andra saker i framtiden. Mm. Man vet inte. Vi vill ha eget företag, vad det än nu är. Så just nu så är företaget Julia Jonas, vilket är liksom YouTube-kanalen sådär. I framtiden så kan det bli ett klädesmärke, det kan bli... Nej men det kan bli vad som helst. Vi, ja, får se. Vi har inga planer alls på vad det skulle kunna Vi vill bara ha ett företag som vi kan vara kreativa och jobba med. Mm. Och där vi känner att här är vi, vårt egna utrymme att kunna skapa. Mm. Ja, vi får väl se vart det tar oss. Ja. Ja. Vi får väl se om vi... Börjar jobba på Kanarieöarna. Ja, eller om vi blir rika. Och hänger med John och Manuel. Ja. Sen har vi också fått mycket frågor om just utgifter och sånt. Vad kostar det per månad att leva vanlife? Förstår att det beror på hur mycket man reser. Vad är minimum? Och vi har en budget på 12 000 kronor tillsammans varje månad. Och det är ändå lite mycket. Alltså det är ändå lite räknat högt. Ja. Vi hade klarat oss på mindre. Ja, fan. Men ja, vi har liksom, det vi har räknat på är att vi lägger 2 000 var i bensin. Mm. Vi har 5 000 totalt i mat. Sen har vi lite försäkring på Myra på typ 1000 spänn. Sen har vi försäkring på Vänner, 500 spänn. Och ja, lite sånt. Det är inte jättemycket utgifter. För vi har liksom, vi har rensat bort så mycket utgifter som det bara går. För att kunna ha en så låg utgift. Eller så låga utgifter som möjligt. Exakt. Försöka, vi skalade av så mycket onödiga utgifter som vi bara kunde. Mm. För 2 år sedan då hade jag utgifter på 16 000. Då hade jag räkningar hos Kivra. Nej, jag hade räkningar hos Klarna, hos Anyfin och massa olika saker. Mm. Alla de där grejerna så försökte jag bara jobba arslet av mig, betala bort dem så att allt försvann. Mm. Så att jag kan sitta här nu med 6 000 kronor i månaden totalt. Liksom, och då har jag ändå väldigt bra. Liksom. Ja, verkligen. Och det är det också, apropå det här med vad pengar räcker. De pengarna hade kanske aldrig räckt att vanlife i Sverige. Känner jag generellt. Nej, det hade för att inte. Just bensinpengen som vi sa. Igår tankade vi full tank. Verkligen full tank. Mm. För 1300. 1500. 1500 spänn. Mm. Full tank på den här. Hemma kostar det 2000 typ. Ja. Mer va? 2-3 tror jag. Ja, 2-3. Vi har en 80 liters tank typ. Exakt. Så det är nästan 1000 kronor billigare per gång vi tankar. Så att efter 3 tankar så har vi liksom en tank gratis kan man säga. Mm. Bara ett litet tillägg också på utgifterna. Sen så är det klart att det kommer ju till skatt på bilen och allt sånt där. Men det här är bara liksom generella månadskostnaderna. Exakt. Som vi har. Ja, har ni börjat tänka på layouten till bussen? Och vi tänker hela tiden på den här bussen. Lite varje dag tror jag. Lite varje dag. Det blir så, det är så mycket tankar och man blir så inspirerad när man ser deras buss också och tänker så här, ska vi göra så här? Ska vi inte göra så här? Mm. Och alla sådana saker. Så att, men jag vet inte, vi har väl inte riktigt... Det är som du säger, det finns ju inte så mycket ställen man kan ställa sängen till exempel. Nej, exakt. Alltså vi vet att, någonting vi vet att vi inte vill göra. Vi vill inte ha ett badrum.
För att det har vi den här, vi känner att vi inte använder det. Vi bor oftast på varma platser så vi kan ha utedusch. Precis. Vi vill ha liksom fönster runt omkring så vi vill inte täcka någonting någonstans. Mm. Ja, så att alltså det, som Julia sa, det finns inte så jättemånga olika sätt att bygga en sån här buss på. För att köket har en plats som är bra att ha. Sängen vill man ha där bak för att den går inte att ha där fram riktigt. Och liksom i köket också att vi vill ha ett stort långt kök. Ja. För att det är det vi saknar i den här bilen. Precis. Eller vanen. Mm. Så vi får se, alltså det kommer, layouten kommer bli ganska lik som många andra byggare, men vi kommer ha en helt egna touch på det. Vi kommer använda annat material, vi kommer använda annat kök. Mm. Massa olika saker kommer bli eget för våran, för vad vi tycker är snyggt och vad vi har för style på det. Och vi pratade faktiskt om det här om dagen att det känns jättekul att kunna få inputs av de andra också. Så här, ah, men vi önskar att vi gjorde på det här sättet. Mm. Eller vi önskade att vi inte gjorde på det här sättet. Så det är ju verkligen ett privilegium. Exakt. Att vi kan göra så. Ja. Mm. Ja, som många av er kanske har förstått och sett. Och sen är det också en som har frågat det om vi ska bygga oss Amalia Robin, vilket vi kommer göra. Vi ska bygga i deras brandstation som de har hyrt, vilket ska bli jävligt fett. Så då kommer Robin kunna vara där och kanske ge input direkt på plats. Han kommer vara där och hjälpa till och lite sådär. Ja, förhoppningsvis kanske han kommer bygga hela bussen. Exakt. Nej, men det ska bli skitkul. Vi ser verkligen så mycket fram emot det. Det är sån lyx. Ja, att, verkligen. Alltså, ha in i garage och bygga en buss på. Mitt i vintern eller på våren när det kommer vara kallt. Det finns nice. Inget. För vi har också så här, vi har inte vetat vart vi ska bygga. För vi har inte haft något någonstans, någon Nej, plan. Nej, liksom. Exakt. Men nu börjar det ordna till sig. Men nu börjar det ordna till sig, verkligen. Exakt. Men ja, layout på bussen, det är 1000 tankar. Ja. I alla fall. Och, men ingenting är hugget i sten. Nej, men ingenting tror jag. Nej. För jo, sängen. Sängen, den ska vara bak. Ja, det. Och köket kommer vara på sidan. Ja, exakt. Det är typ det vi vet. Det är ju det vi vet. Ja. Och apropå bussen så kan vi också ta svar på den här frågan. Kommer ni att sälja eran van när ni är klara med bussen? Och vi kommer faktiskt sälja den här vanen innan vi blir klara med bussen. Ja. Det är den här vanen som kommer finansiera det bussbygget för det mesta. Precis. Faktiskt. Så ja, vi kommer sälja den. Vi kommer sälja den och vi... Ja, det känns sjukt. Det var också så här, jag tänkte på det med badrummet. Att vi inte kommer ha badrum i nästa buss. Eller i nästa bygge. Att det var verkligen någonting vi verkligen ville ha. Som inte vi hade i de andra vanarna som vi har haft. Exakt. Och nu liksom känner man bara, nej men nu är vi klara med den här... Det har ju varit jävligt nice. Det har ju varit svinnice. Det var skitnice att kunna hänga in våtdräkterna inomhus när man har surfat. Man kan skölja av dem inne, det kan man inte göra annars. Torkskåpet. Torkskåp blir det ju. Man kan ändå duscha när det är kallt ute. Ja. Och så här, det fanns ju massa grejer som har varit, men just nu så känner vi liksom så här, nej. Vi kan inte heller ha två vänner. Vad ska vi göra det till? Ja, vi har ingen plats, vi har ingen annan, alltså vi har ingenstans att ställa. Det har ju varit att man hyrde ut den här liksom. Ja. Men då måste man hålla koll på server och grejer. Ja, exakt. Nej, inte jag heller, känner jag. Så att vi kommer sälja den här vanen under våren, troligtvis. När vi kommer hem. Mm. Om vi nu kommer hem. Ja, förhoppningsvis så gör vi det. Ja. Fan, det är jobbigt annars. Ja. Och här kommer också en till fråga. Hur rekommenderar ni andra till det liv ni lever om inkomst känns som ett hinder att börja? Alltså jag känner verkligen så mycket för den här frågan också. För att alltså jag vet att alltså jag har suttit så mycket hemma när vi bodde i Åre och bara, alltså gud, jag vill bara det här. Det här är det enda jag vill. Och ändå måste jag vara kvar här på det här stället och bara liksom jobba arslet av mig för att sen komma ut en liten sväng och sen komma tillbaks. Men grejen är att det finns liksom inte, det finns inga genvägar om man inte verkligen, alltså antingen lever man otroligt otroligt snålt, vilket man kan göra. Man kan ju leva utan pengar, man klarar sig utan pengar också kan man göra. Men, alltså vi har träffat folk som hitchhikar. Ja, exakt. De är bara, jag är bara frivilligt hemlös, jag skiter i. Ja, de har liksom, vi träffade en snubbe i Portugal, han bodde liksom i Belgien och hade tagit sig hela vägen ner till Portugal bara genom att lyfta. Och, genom att göra med tummen så bodde han under ett skjul. Ja. Eller under, han byggde upp av bambugrejer typ. Ja, exakt. Ett litet tält som han bodde på en åker. Alltså han var ju våran ålder. Han, var ju, alltså, han hade bara valt frivilligt att han vill inte jobba. Han vill inte, han vill bara surfa, leva livet typ. Mm. Och erbjöd sig att laga mat till andra och sådana saker. Om man fick äta. Och, så att det finns många saker man kan göra. Men har man liksom ett mål att jag vill verkligen göra vanlife. Då är nog bästa planen att bara sätta upp målet. Mm. Att okej, vad är det för buss eller van jag vill ha? Sätt liksom, men den får kosta 45 000. Exakt, vad kostar det? Mm. Hur mycket tid har jag?
Alltså det viktigaste är bara att ha en struktur och verkligen göra det och inte vara så rädd. Jag tror att det är så viktigt att man inte är rädd för att kasta sig ut i det. Ja, men kasta sig ut i det blå. Att man vågar ta chansen att göra saker i livet som man vill göra. Och inte bara låta det vara en dröm eller vara någonting som är så här, det där önskar jag att jag skulle göra, det där vill jag verkligen göra. Om man verkligen vill någonting så ska man se till att man fan gör det. Ja. För att man får bara en chans här i livet. Rätt vad det så kommer det vara för sent och då sitter man där och kommer ångra massa saker istället. Exakt. Och vi kommer bara få uppleva det här en gång. Mm. Så det är bra att man respekterar den tiden vi har så att man verkligen så här gör det man vill göra i livet. Mm, exakt. Och så här, är det bara så att du är ute en månad eller två månader och du bara känner fan det här var inte min grej. Bra, då vet du det. Exakt. Då har du i alla fall testat. Sälj vännen, få tillbaka pengarna, hitta köp på någonting cykel, annat. Köp en cykel och sen cyklar ut i Europa istället. Exakt. Kanske hitta mening med livet där istället. Ja. Nej men så basic planen är väl bara spara, försök att spara ihop så mycket pengar som möjligt. Har du möjlighet att jobba jättemycket, gör det. Och sen bara köp vännen, ta hjälp. Exakt, och någonting som kan vara tips är att om du har råd att köpa vännen innan så köper du vännen och säger upp en lägenhet. Mm. För att vi kunde spara så otroligt mycket pengar för att vi bodde mitt i vintern i den här vänen gratis på en åker samtidigt som vi jobbade med dubbla jobb. Hade ingen hyra, ingenting. Så alla pengar som jag fick in från min lön kom in på mitt sparkonto. Mm. Jämfört med om jag hade bott i ett hus eller en lägenhet, då hade jag betalat, som vi, när, vi bodde, när vi hyrde en stuga, då betalade jag 9000 varje månad. Mm. Så 9 plus 9 plus 9 plus 9, det blir ganska stora summor pengar till slut. I längden när man ska spara. Så bara bo i tält typ. Ja, eller kollektiv. Eller försök, kanske kan bo hemma. Eller ja. Någonting. Se över möjligheterna att kunna spara så mycket pengar på kort tid. Ja, och sen bara jaga skiten ur din dröm. Mm, exakt. Men hörni, det var alla frågor. Och det är någonting som jag tycker är så skönt. Var att när vi startade den här vloggen. Då var det regnigt, det var lite ruskigt. Man var lite nyvaken och trött. Men det har varit lite mysigt att hänga med nu här på morgonen. För nu har det liksom börjat bli sol. Man har druckit upp sin kaffe. Man ska börja dagen. Och det här är faktiskt första gången vi spelar in någonting. Och sen släpper vi avsnittet samma dag. Så det här ni tittar på nu har vi spelat in nu här på morgonen. Ja. Och det är första gången vi testar det. Så vi måste typ sätta igång och redigera nu. Mm. Om vi ska hinna klart. Ja. Men det var jättekul att vi fick så mycket frågor. Vi hann inte svara på alla. Men vi kan göra säkert en Q&A i framtiden. Ja, vi sparar. Ja, vi sparar några frågor. Men tack så jättemycket för att ni har hängt med hela vägen hit till slutet. Glöm inte att gilla den här videon. Prenumerera här på vår YouTube-kanal. Skriv något nice i kommentarerna. Så ses vi igen i nästa video. Det gör vi. Ha det fint. Hejdå. Hejdå.